ska vi försöka visa att cosinus av u minus v blir cos u cos v plus sin u sin v. Det är så kallas subtraktionsformeln för cosinus. Vi använder oss av en cirkel igen. Och nu väljer vi att u ska vara den stora vinkeln. Den som går hela vägen hit. Och sen den betecknas med punkt q som beskriver cos u sin u då. För, måste vara x och y för den här punkten. För den här vinkeln u. Men den p som är den punkt på cirkeln som bildar med den här hypotenusan eller den här längden. Då blir det cosinus v och sinus v. Det vet vi. Frågan är hur ska vi gå tillväga? Det finns två samband här som vi ser. Det första är om vi först och främst tar fram den här som en separat triangel. Då har vi två sidor som är lika långa. Då blir det en likben triangel. 1 och 1 och u minus v är den vinkeln. Okay? P och q skriver jag här. Och p betecknas med cos v och sin v om man vill skriva fullständigt. Men jag lämnar den så länge. Det här är en okända. Så inom analytisk geometri från matematik 2 ser redan vem vi att p och q kvadrat kan beskrivas. Eller avståndet mellan p och q blir på det sättet att p och q kvadrat är lika med x2 minus x1 kvadrat på så sätt så länge x1 x2 betyder ja, x1 x, förlåt, y2 nej, y1 x2, y2 och det betyder att om vi ersätter x2 med cosinus u eftersom p och q beskrivs ju med de här kvantiteterna, då har vi cosinus u minus cosinus v kvadrat plus sinus det här blir y, så det är sinus u minus sinus v kvadrat. Det här är det första sambandet. Var kommer det andra sambandet från då? Jo, om man tittar på det här triangeln, då har man två kända sidor och en vinkel här. Det här är okända. De två vinklarna är inte så intressant eftersom vi har den två sidor. Så är det cosinussatsen som lider så här. A, B, C. Då säger det här vinkeln är C då. Då har vi det här sambandet. C kvadrat är lika med A kvadrat plus B kvadrat minus 2AB. Cosinus av C. Den vinkeln som står i den okända sida C på det sättet. Och för oss då har vi den här PQ som är den okända sidan för oss då. För u minus v är en känd vinkel eller en vinkel som beskrivs nu med u minus v. Så kan vi ställa upp det här sambandet. PQ i kvadrat blir då 1 i kvadrat plus 1 i kvadrat. Motsvarande AB här minus 2 gånger 1 gånger 1 gånger cosinus av det här vinkeln u minus v. De två sambanden beskriver samma sak, så kan vi likställa dem. Så nu blir det så att vi kan se vänsterledet, PQ kvadrat, gör vi skriva högre ledet av den första. Sin u, sin v kvadrat, som är lika med högre ledet av det här, vilket är 1 plus 1, det är ju 2 här. Minus 2 gånger cosinus u minus v. Vi ser redan här, det är det som vi vill ha. Så vi får hoppas att vi kan jobba med det här algebraiskt för att vi ska nå det här, eller hur? Och nu ska vi göra exakt det som jag säger, algebra. Det här är ganska enkelt. Det är bara koderingsregeln som är den här, kända uttrycket. Då gör vi det. Det blir cosinus u kvadrat minus 2 cos u cos v plus cos v kvadrat plus sinus kvadrat u 2 sinus u sinus v och plus sinus v kvadrat är lika med 2 minus 2 cos u minus v. Där.
Så, det som vi har här är algebra som ska tillämpas. Först och främst ser vi att det är massa som där som är lite konstigt om man inte har kunskap om vad cosinus i kvadrat och sinus i kvadrat skulle kunna vara. Men som tur är så har vi cosinus u kvadrat plus sinus u i kvadrat, något som ger 1 enligt trigonometriska ettan då, som är det här sambandet, den identifierat. Så det här betyder vi har den första som motsvarar 1, okay? Och sen har vi en till här som också ger 1 där, 1 där, det blir 2, minus 2 cos u cos v, minus 2 sin u sin v, ska vara u där, är lika med 2 minus 2 cosinus u minus v. Talet 2 här, talet varandra, vi subtraherar med 2 på båda sidorna. Sedan har vi, ja, jag tar bort den här direkt, minus 2 framför alla termerna, då kan vi dividera med minus 2. Ja. På alla termer. Det betyder att det blir bara cosinus u, cosinus v plus sinus u, sinus v kvar. Och här blir cosinus u minus v. Ja, vi kan skriva det här i vänster ledet och det här i högerledet, vilket blir exakt som det som vi ville bevisa. Ja, då kan vi också avsluta med VSV, vilket skulle visas. Men det här åter vi kommer till i nästa avsnitt när vi pratar mer om bevisföring.